Hei, og velkommen til en ny video av spillet med meg. Forrige gang viser jeg denne ice-maker av Chill Factor. Og i dag skal jeg teste den. Jeg har kjøpt den sjokoladesås, grädde og sokkel. Og de her ingrediensene skal jeg blande her i locket. Da behøver jeg en matskiv. Først av alt skal jeg mette opp 2 matskiver med sjokoladesås, eller sirap. Beroende på hva man har hjemme. I locket helt enkelt. 2 skiver. Den som vil kan tilføre en skiv med sukker også. Beroende på hur man vil ha det, om det skal være søtt eller inte. Sen har jeg grädde her. Det er en burk på 200 gram og jeg skal ha 100 gram, så det skal være ungefär halva burken, eller litt til. Så, ja. Det er halvan. Så da blander jeg alle ingredienser nu ordentligt. Bare røre om ordentligt med skiven. Ser den att det blir brunt, att det blandar sig. Så. Bären har jag haft väldigt länge i frysen, 2 dygn. Den är frysen nu och nu ska jag hälla över allting. Så skruver jeg fast locket. Ja. Slutter den ordentligt. Og så skakker jeg litt på det hele. Så at allting blander seg. Nå tar jeg bort choklad-locket. Choklad-topping, altså. Og nå er det igjen et knode, knode, knode. Nå er jeg virkelig nyfiken om det funker. Så jeg skal virkelig knode og knode og håper at det er snart glass. Jeg bærer den. Jeg tøtter inn den. Nei, det er fortfarande flytende. Men vi knoder. Det känns fortfarande om det var flytande, ja, och det är det fortfarande. Så, nu har jag knådat ännu längre och nu ska vi skruva av locket och titta in. Och, ja, det är lite tjockare i konsistensen. Fortfarande flytande för att vara glass i alla fall. Det har inte blivit glass i alla fall, det är mer som iskaffe eller något. Så jag ska hälla över hela blandningen i locket igen. Så ni kan se vad som... Ja. Ja, det är en tjockflytande massa egentligen som smält glass kanske. Ja, tjockare än ja, innan, men... smakat, det smakar väldigt gott och det är väldigt kallt också, men
Som glass er det virkelig ikke. Ja. Totalt sett er jeg litt besviken. Jeg vet ikke om jeg har gjort noe feil igjen. Bæren har vært i frysen i 2 døgn. Og jeg har anvendt alle ingredienser som det stod i anledning, men ja, det er som flytende glass, men typer ikke det jeg hoppades på. Ikke som glass fra glasscaféet, liksom. Om ni også har den her, skriv gjerne i kommentarene hva ni har gjort for at det skulle funke. Jeg skulle være jätteglad å høre noe av er. Om ni gillade videoen i alle fall, blir jeg jätteglad over en tumme opp. Så får vi ses i alle fall neste gang. Hej då!